4204 eller 6206 skriv i faktorform. Så vi A där. 6 upphöjt till 2 betyder att vi multiplicerar 6 två gånger med sig själv. B. 3 upphöjt till 6. Så har vi 3. Multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. Multiplicerar med 3. En gång till. Och D. Han är C menar jag. A upphöjt till 5. Så har vi A. Multiplicerar med A. Multiplicerar med A. Multiplicerar med A. Och en gång till. Mm?